brukar sitta där nere bland mobben där nere i parken där sidan nu. Men du har inte helt satt på än ju. Nej, jag har fan inte. Du kommer att hjälpa till och bära när vi flyttar. Vad var det, femte våningen utan hiss?
stång eller? Ja. En kringlingshämma? Ja, det är ju det är en axel som går där i. Jag skulle vilja ha en sån kringlingshämmare, men jag har ju inte det röret och grannen. Nej. Jag har ju original där för alla var yngre. Ja. Men man kan ju ta ett sånt. Hej, det vill du ha med juice? Nej, det är bara så att det är kaffe då. Det är ju